få börja med bästa sketch. Bästa sketch, tredje pristagarna går till Nattvandringen och Vigge Revin. Ute. Ute? Man kan väl inte ha varit ute i 10 timmar här? Nu får du ta och förklara vart ska vi för någonstans. Ja, var har du varit någonstans? Vi gick ut och ta Ingegärd. Där tog man öl. Och sen så var det iväg till att ta Iris. Och så var det en drink där. Men sen får man på PRO till poker. Klockan 11, ja. Som slutar klockan 11. Har du den ringaste aning om vad klockan är nu då, va? Nej. Har du den ringaste aning? Nej. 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 Hon är 3:30. Och hoppsan vad ora går. Nej. Nej, nu. Nu går man och lägger oss. Ja, nu går man och lägger oss. Vad tror du det ska gå då? Hä? Vad ska du då? Jag tycker vink i vägen Berger. För det är egentligen ingen mening för att ta in han ikväll heller. Och jag är så in i Norden förgrymmad till det här när jag inte får göra något som jag vill. Inte får jag ränna som jag vill. Och inte får jag dräcka som jag vill. Och inte får jag ligga med åken jag vill. Jag tycker när man har nått den här åldern att man har nått tre i uppsättningen tänder. Då bör man få göra som man vill. Har ni hittat på en bra motivering? Ja, vi tyckte det så Vigge i Vigge. Nej då, utan... Men här var Jon och jag snackade om att vi tyckte att man såg lokalruiner och lekfullt, kul och kort och koncist och sådär. Det tyckte vi, lekfullt och kul och kort och koncist. Och det var sött. Det var jävligt sött. Tack. Ja, vilket du. Den. I kategorin bästa sketch. Och som andra pristagare i bästa sketch har vi valt en dålig sketch med Lonke Revin. Ja! Sketchen var väldigt Monty Pythonskt i nytappning faktiskt. Nytänkande, ny rolig, nya vändningar och så jättekul tänkande. Lite Monty Pythonskt, eller hur? Ja, ja, ja. Trendersk Monty Python. Monty Python. Så tycker vi. Och ett väldigt flott agerande tycker jag. Ja, mycket bra agerande. Bra timing. Ja. Mm. Tack så mycket. Alltså, bästa sketch. Där har vi fastnat för... Snicker, snicker! Från Bengt Kjær!
Gjenkjennelsens glede. Hverdagsdæren, en sketsj vi tror på. Det er sånn vi alle har mer eller mindre vært hobbysnekker og hatt spik i munnen og vært redd for å svelge dem. Altså, jeg synes det var så genialt og sånn kort og fin og ja! Kommentarer videre? Nei, men vi fra oss som gillar det nubbe. Eller spik i foten. Vi hoppar över på det som kallas för sång, eller kuplett som man gärna säger i revysammanhang. Mycket, mycket svårt. Mycket svårt. Mycket bra sång har vi sett under dessa tre dagar. Men på tredje plats som bästa sångnummer ut i denna tävling har vi satt Jungfru Maria Topravica. Jeg ser at du har lyst, men jeg kan ikke gjøre noe med det. Du må gjøre det selv, men jeg kan være til stede. Jeg kan være til stede. Jeg ser at jeg har lyst, og jeg kan faktisk ikke leve uten. Vi må gjøre det selv, om vi har fått den guten. Om vi har fått den guten. Jörgen har hittat på väldigt bra problem. Ja, det här var ju både då, alltså, vi tyckte att den var rolig berättande och den hade roliga vändningar i sig. Kul vändning där på slutet, så tyckte vi det. Mm? Kristen vändning. Katolsk. Det är väl en protestant. Vi fortsätter på bästa sång. Andra pristagarna ut i detta ämne blir ett passande hål med jubelsangen Knabben. Jo, vi tycker så här då, att de här gubbarna har ju jobbat ihop i många år.
De har hållit tillsammans, de har jobbat som en grupp i många år och har väldigt kul när de jobbar tillsammans på scenen. Och det märks, de har en otrolig timing mellan varann. Inte ni alltså, utan de där bakom. Ja, det är så tycker vi. En fantastiskt härlig grupp som bara sprutar glädje, spelglädje ut över rampen. Det är de grabbarna. Grattis! Ja! Vi fortsätter på kategori sång och första pris. Första priset. Första pris i denna revys bästa sång går till My Way med Rapsyra. Kära fru, fanns ingen tid att förspilla. Så hon körde bil och jag mådde illa. Vi kom till Föllinge och svängde höger mot Skärvång. Och jag blev åksjuk och spydde upp köttsoppsbuljongen. Jag böjde mig ner och såg att i buljong det simma stekt sig. När jag såg upp stod där en älg och jag skrek My way. Men inte fan, inte väjde maj. Hon skrek, hon käft, och jag skrek goodbye. Sen donade hon med precision rätt in i bak, ändan på kon. Först kom filén, ingen tvekan om att numret har gått hem. Juryn har också kommit på väldigt bra motivering. Nej, jag har bara det kommentaren att det var ett jävla bra nummer. Och en publikfavorit tror jag faktiskt också. Kan vi säga. Ja, grattis. Då går vi ner till monologbiten. Så har också funnits gott om ni som har följt revyriksdagen, eller revy, den nordiska revyfestivalen här under tre dagar. Och tredje pristagaren i bästa monolog har vi valt, där har vi valt en riktig hårdung, Östersunds revyn! Bara år sedan till exempel, det var ju till Australien på den rumpiaden här. Ja, klubben hänger med bakvatten som bygger i vägen. Men när jag vart med vingen här uttagen så fick jag aldrig ställa upp någon enda grej. Fick aldrig vara med någon enda grej. Jag tycker svenskarna skickar de mest barturisterna till den här rumpiaden. Ja. De skickar nästan barturisterna till 20. Ja. Kom du ihåg den där Bodén, spjutkastaren där? Fy fan. Nu åkte jag högerplanet till alla andra, men. Du förstår om jag har fått kastet i dansk bjudet eller vad? Du förstår om jag har fått kastet i dansk bjudet eller vad? Fan skulle aldrig heta gärna. Men är det någonting som du kan så heter kast? Du ska vara sådana. Att den pappa och ge var små pejke. Då skulle man stänga hagan hemifrån, för man stänga hagan stora de människor som stänger sin. Och då däspar både han arbetar med pappa och jag vet inte, så ge väsby hagan stora. Och så kastar de med tvåan. Men fan, man stänger 7-8 kilometer om dagen, men. En väldigt bra motivering. En kul monolog som är berättande och som bygger upp en karaktär väldigt kort och snabbt. Och man är intresserad och följer med och sådär. Jag tycker det är jättekul. Tack så mycket.
en intressant figur. Kul hår. Andra bästa monolog ut i denna revy. Där sätter vi gamle karl från Långerevyn. Jag är ingen bilkörare längre. Nej. Jag tycker att jag vill ha något mer med den där bilen att göra. Nej. Vem? Det ser inte ut som den där vägen upp med mig vill ha något mer med den där bilen att göra heller inte. Syns inte. Speciellt inte under tälalösningar. Som tälalösningar. Tälehyvet. Tälehyvet. Större bilen. Hela huvudet. Ni fattar nog ingenting heller. Hela huvudet som är från november till maj. Det var under en permission ifrån gamlehemmet här i vinter. Jag tänkte jag skulle ta mig en tur åt den där kameraten min som bor ute i Gränna. Gränden. Gränbygden. Ja då. Jag tänkte jag skulle ta mig en tur åt den där kameraten min som bor i Gränna. I vintergrän. Så klart jeg dukte, kanskje. Jo, sa jeg det. Jo, jeg tenkte jeg skulle ta meg en tur sånn bort i kvellinga. Så jeg har nå på meg tøffland. Jo, og gikk ned i tøffland. Sånn. Og gikk ned i vognbua, der bilen bruker å stå. Men der var det da så fordervelig mørkt. Förstår du? Mörkt. Sån. Mörkt. Det då. Också något av en publikfavorit har vi märkt. Ja, det var vel, der kniva vi veldig på første og andre plass, det skal vi si. Det var fantastisk plastikk, det så ut som det var et annet menneske fra en annen. Det var plastikk, og spesielt venstre hånd, sånn litt sånn stroke. Ja, det var jævla sans for, altså. Og den forstod jo du det. Hva? Du forstod jo det. Ja, jeg forstod det, vet du. Det gikk så bra, så. Ja. Og ja, spesielt må vi vel tillegge de improvisere vi er sånn både i går og i dag. Og at du da med den strenge teksten også hadde tid til å improvisere og finne på små hint til publikum og sånn. Det kan bli ofte ganske plagsomt, men denne gangen var det helt perfekt. Takk! Ja, første pristageren. Denne revys beste monolog. Monologen heter... Kåre Peder Rådstavne! Ja, ja, Kåre Peder står det i programmet. Han heter Kåre Peder, men vet dere hva vi bruker å kalle han? Vi kaller han bare Kåre.
Nei, vet jeg at det var når jeg begynte på som sånn humorvikar, og plutselig må komme i en sånn, det har gått veldig mye opp, og, nei, det har gått nesten ned. For jeg kan nesten dele opp mine opptredene i to. 50% av de showene jeg har hatt har gått dårlig, og 50% har gått dårlig også. Ja. Men vanligvis, når vi har en veldig fin publikum som forstår, som er intelligent og forstår god humor, da bruker jeg å lese et dikt. Som jeg skal finne på i kveld, det vet jeg faen, altså, men... Nei, det var synd ikke han kom med Kåre Peder og damene, for han bruker å synge på engelsk. Og så bruker damene å komme bakom og så danse. Han er kolossalt bra det. Han synger om at det snø, eller it snow heter på engelsk da. Og så kommer vi, skal vise deg litt, da skal vi få se. Det bruker å være sånn, showet. Hey, it's snow, this is the show, show in the snow, snow in the show. Og da, ja, det synger han, da synger han det først også. Og så da, etterpå, kommer damerne med kjol. Og dans. Og så en gang til, ut. Og da ble jeg kaffe etterpå. Vi tyckte förstås att det var synd att inte Kåre, Peder och damerna dök upp för visst. För jag hade gärna velat se hur showen egentligen skulle ha varit. Men jag tyckte det var hyfsat ändå. Jörgen har också kommit på väldigt bra motivering. Ja, det er fantastisk med en sånn loser-type, det er jo aldri feil, altså. Det var det settet du gjorde det på, det var helt unikt. Det var liksom som man trodde på at man ofte synes synd på sånne folk som ikke har noe på scenen å gjøre. Ja, omtrent som, du er vel noen nordmenn i salen, omtrent som norsk vederlegsmenn. Det er et evig problem, de kommer og sier, det kommer vær, sol og regn og sånn, ja. Så vi synes for synd på det, det var perfekt. Og vi kjente oss igjen, vi som noen ganger ikke liker å være i rampelisten. Takk! Gratulerer! Ja, og alle revynummer, oavsett om det er sketsj eller monolog eller sång eller vad det nu är, så finns det ju text. Så därför så tävlar, kan man säga, alla nummer i just bästa text. Även där har vi tre pristagare. Och... vi tar tredje pristagaren först här också då, så blir det, behåller vi spänningen. Ja. Tredje pristagaren i den här revyns bästa textnummer, där sätter vi Män i kjolar! Svartvitt teaterlag! Og for de en kor gutt er min venn. Se min kjole, den er hvit som pulver. Pasienten min er hvit som den. Det er fordi han har så tynne nerver, og fordi en lege er hans venn. Se min kjole, den er glatt som silke. Rettferdigheten er kald og glatt som den. Det
er fordi jeg leser paragrafer slik som fanden leser Bibelen. Se min kjole, den har lange splitter. Demokratiet er splittet sånn som den. Det er fordi vi gutta står i losjen. Samfunnstoppen er hverandres fred. Gjør vi noe med på en veldig bra motivering? Ja, det her numret tycker vi var en sån här härligt revynummer, mitt i revynummer, som har klart satiriska inslag som tycker flyter på väldigt bra. Man lyssnar på texten och så berättande och bra. Mycket bra helt enkelt så. Tycker jag. Ja, men det var så jag tycker. Vi tycker så, Jan och Jon. Men du tycker ingenting. Nej. Bra, Jon. Ja, vi kör vidare. Vi har en andra pristagare här också. Och där finner vi numret Så gick det egentligen till från Motala revyn. Ja! Det var efter en fest på Bremyn och Sin. Vi hade varit i Norge, det var ganska tråkigt. Ni vet, normen och dram, då blev det bråkigt. Vi tog en hästskjuts till Husby Björn, och det har inte gått om brudar och öl. Festen artas ganska bra, men lögnant i gänget plötsligt sa: vi tar och gräver ett långt jäkla dike, och redan på mitten Svea rike. Hoppsa ja, vi börjar vid Ljung. Ja, han fick bestämma, han var vicekung. Då sa en kapten och som var väldigt bra: vi lägger kontoret i Motala. Verken. Vi åker över bordet, vi tar Kungsverken. Vi lämpar sedan år och däcket var fullt. När vi vinglade över till bordens dörr, sen gick vi en sväng utför Motala strö. Så sa vi: bygger en till, vilken jäkla dröm. En vinkel från bordet ville någon slagga. Passa bra, sa jag, hittar vi verkstadens vagga. Sen tog vi en ekarod ut i vårt vika. Då började Balsar muttra och kika. Han kollade lite norrut och fick en idé och så: här kan vi lägga Levia. Om vi bygger gator som ligger på rak, så har vi skapat en solfjäderstan. Alla jublar med Balsar tog det lugnt och satte passar i platens tugg. Balsar på platen. Då får jag först kommentera som norrman och säga att jag måste ha stötte i jurykommittén, för det numret förstod jag inte ett dugg av. För att vi nordmenn har, vi vet inte vad som skedde med byggingen av Göta kanal, vi vet att den finns och sånt, så då måste jag ha en förklaring på vad det var. Och detta ska då herr Larsson, Ulf Larsson, få kommentera. Ni förstår fortfarande inte vad som hände i Göta kanal. En bra film! Bra film var det, ja. Var du med den? Nej. Nej. Alla tror jag blir blandad med den filmen till Åberg, men det ska vi snacka om en annan gång. Ja. Okej, nu börjar jag här. Grabbar, det här numret tycker vi i juryn då var ett härligt revynummer på grund av, eller tack vare, eller på grund av att det blandades nytt och gammalt på ett kul sätt. Historik och nytt och en ny form med lite rap och så. Mycket bra, väldigt kul originellt. Ja, vi har också en första pristagare i denna revys bästa textnummer. Bästa textnummer är, enligt juryns absoluta mening, Betalningshospitalet. Får en check på då alltså 5 000 kronor.
8000 desk om dagen. Det ikke lige sagen, men hvad gør man ikke med et dårligt knæ? Jeg blev hurtigt opereret, og så blev jeg ekspederet op på stue 7, men hvor jeg var et skæ. Bad om sådan en lille pille, som man bruger til at stille smerter med. Så blev der givet et signal. Stue 7, herr Hansen tyller piller ned, så derfor skylder han os 160 en halv. Det er betalingshospital. Så jeg vil ikke ønske for nogen, at de bliver indlagt på den slags hospitaler, hvor penge i den grad er i højsædet. Tænk en gang overlægen sagde til gamle Hansen, der lå i sengen der ved siden af mig. Hvis man ikke har penge i pungen, kan man ikke blive opereret for brok. Madsen, ingen anden side, fik ved stuegang af hvide. Lattergas kan fås med gin og konjaksmag. Kniver det med mynd i kassen, ved de hvad de kan, herr Madsen? Få et billigt grin, det er en hjertesag. Madsen sagde, i du milde, lad dig endelig være gilde. Tag den dyre, den beslutning var fatal. Han kom op og var bedrøvet, han var ikke blevet bedøvet. Ingen penge, den er gal. Det er jo ikke en afbetalingshusk. Ja, gør det når den her... Det var en sang i beste danske revytradisjon, og med en fantastisk tekst med noe rimord og, ja, og eleganteri i teksten som... kanskje vi har glemt bort litt i norsk revy, men jeg var dypt imponert. Gratulerer. Ja, vi gratulerer. Vi gratulerer. Mai, mai, mai. Sen har vi då sett oss nödgade att knåpa till en sorts ytterligare kategori. Och det har vi gjort därför att vi har sett oss nödgade till att göra det. Och det kan vi kalla bästa... Först, vi har glömt en pris. Nej. Som jag tänkte, det var bästa norske jurymedlem. Det kan vi väl ordna. Ja. Vi har valt att kalla detta för bästa revynummer alla kategorier. Bästa revynummer alltså. Det vi bär med oss kanske allra mest på något sätt härifrån. Finns det vi tre? Detta bästa revynummer ut i denna nordiska revyfestival år 2002 är Afrikadamen! Sender den til Afrika. Vinden på TV er så sterke.
Två stycken samtidigt är ofta så att man vill ha en uppläggare och en som smashar in poängerna. Här var det två stycken som jobbade tillsammans, ingen stal fokus från den andra. Och numret var perfekt upplagt som en trestegsraket. Den innehöll precis allting faktiskt skulle jag säga. Mm. Jag var speciellt förtjust i också i att nämna alltså klänningen här och den typen kvinnor som man känner i alla fall i Norge men också i Sverige, den väldigt förståelsesfull uhjälp, inte något fel det, men det är väldigt, väldigt som syns och det var så perfekt, tack. Jävligt bra nummer! Mycket bra! Underhållning på hög nivå. Vi är inte färdiga än eftersom vi har blivit ovänner och osams i tre här nu under de här dagarna som har varit. Så har vi måste knoppa hit ytterligare en kategori som vi tycker saknas. Och det har vi valt att kalla för... Bästa svenska juryn är det. Ja. Och då är frågan. Två veckor i Holmenkollen. På gräs. Ja. Här har vi valt att kalla detta för bästa originalitet. Säger ni så på norska också? Ja, inte heller det bästa originalitet. Det är det. Ja. Det mest originala nummer. Just det. Ja. Det mest originala. Och det är ett specialpris. Ett hedersomnämnande. Till en mycket skicklig aktör. Estradör. Sång och dansman. Det ger det till Patrik Zachrisson och gatupoeten. Och roligare blir det när man blivit van att allting ska rimma på on. Nej, glädjen den blir inte alls likadan om man plötsligt rimmar på något annat. Det var jag, Dan, och Gunde Svan, och Sherry Kahn, och Mamma Stan, Bengt-Erik Gran, och det var Shahen av Iran. En babian, en grobian, en pelikan och en varan som sjöng en enkel tulipan. En brasilian käka en alban på annan dag, för det var han van, trots att han var vegetarian. En human huligan satte dit en pyroman, vars kumpan var mohikan, indian. En republikan som var stor nymfoman, for till stan för att spontan byta organ. En bolivian på ett par elan käkar marsipan med en övinsvan hos en shaman som var marsan, preptoman. Nu kom... Höjning. Nu kom jag att tänka på just häromdagen när jag stod och rimmade på stan. Jag stod mitt på torget precis hela dagen och bara rimma på an. Då hände något kul, ja, jag skrattade som fan. Jag skrattade.
skratta som fan. Jag kände sån slenderian. Att stå där och bara rimma på an. Så på kardan rimmar jag Bengt. Nyskapende. Fantastisk tekst. Og fremfor alt fantastisk akkompagnement på et fantastisk instrument. Du har vært med for nye skandinaviske revyer med det nummeret. Takk. Tackar än en gång för tre fantastiskt underbara kvällar fyllda med sång, musik och massor av skratt. Bästa sketch. Bästa sketch, tredje pris, tagarna går till Nattvandringen och Viggervin. Bara ute i 10 timmar här. Nu får du ta och förklara var ska vara för någonstans. Ja, var har du varit någonstans? Gick ut och ta Ingegärd. Där tog man öl. Och sen så var det iväg till att ta Iris. Och så var det en drink där. Men sen får man på PRO till Fåker. Som slutet klockan 11, ja. Som klockan 11. Har du den ringaste aning om vad klockan är nu då, va? Nej. Har du den ringaste aning? Nej. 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 Hon är 3:30. Och hoppsan vad ora går. Nej. Nej, nu går man och lägger oss. Ja, nu går man och lägger oss. Och tror du det ska gå då? Vad ska du då? Det ger till vink i vägen Berger. För det är ingen mening jag får ta in han ikväll heller. Och jag är så in i Norden förgrymmad till det här när jag inte får göra något som jag vill. Inte får jag ränna som jag vill. Och inte får jag dräcka som jag vill. Och inte får jag ligga med åken jag vill. Jag tycker när man har nått den här åldern att man har nått tre i uppsättningen tänder. Då bör man få göra som man vill. Har ni hittat på en bra motivering? Ja,
vi tyckte det så Vigge i Vigge. Nej då, utan... Men här var Jon och jag snackade om att vi tyckte att det här var så lokalruinare och lekfullt kul och kort och koncist och sådär. Lite, det tyckte vi, lekfullt och kul och kort och koncist. Och det var sött! Det var jävligt sött! Tack! Ja, inte du! Den! I kategorin bästa sketch. Och som andra pristagare i bästa sketch har vi valt en dålig sketch med Lonke Rydén. Ja! Sketchen var väldigt Monty Pythonskt i ny tappning faktiskt. Nytänkande, ny rolig, nya vändningar och så här, jättekul tänkande. Lite Monty Pythonskt, eller hur? Ja, ja, ja. Trendersk Monty Python. Monty Python. Så tycker vi. Och ett väldigt flott agerande tycker jag. Ja, mycket bra agerande. Bra timing. Mm. Tack så då! Alltså, bästa sketch. Där har vi fastnat för... Snicker, snicker! Trots en kär! Och jag tar den morgon! Och jag får springa! Och jag får springa och slår ut! Håll i handen och väg, ja! Om du ska skriva en vän, nu ska du ha en åhand. Ska du skriva haken igen? Ska du skriva haken igen? Nu ska jag ha här. Men det är så att jag ska ha en åhand. Jag ska ha en åhand. Jag ska ha en åhand. Du blir så fin. Nu är det bara en åhand i vänna. Och den nysade jag ska ha åhand om. Nu är det jävligt att hon har sig. Och juryn har hittat på en väldigt bra motivering. Vi fall för enkelheten, igenkännelsens glädje. Hverdags, det är en sketch vi tror på. Det är som vi alla mer eller mindre varit hobbysnäckare och haft spik i munnen och varit rädd för att svälja dem. Alltså, jag syns det var så genialt och sån kort och fin och ja, kommentarer vidare. Nej, men vi för oss som gillade Nubbe. Väldigt spik i foten. Tack ska ni ha! Vi hoppar över på det som kallas för sång. Eller kuplett som man gärna säger i revysammanhang. Mycket, mycket svårt. Mycket svårt. Mycket bra sång har vi sett under dessa tre dagar. Men på tredje plats som bästa sångnummer ut i denna tävling har vi satt Jungfru Maria Tofravika. Jag ser att du har lust, men jag kan inte göra något med det. Du må göra det själv, men jag kan vara till stede. Jag kan vara till stede.
Kul vändning där på slutet, så tyckte vi det. Kristen vändning. Katolsk. Det är väl ingen protestant. Vi fortsätter på bästa sång. Andra pristagarna ut i detta ämne blir ett passande hål med jubelsangen Knabben. Kärlekens lycka, jag riktigt planerar. Vår Herre var mig en rätt konstig kar, som kom på allt detta här ensamma var. Att vi ska förmera oss är visst ett mål. Jag är lovande även ett passande år. Jag förstått andre vis helligaga. Så farsan fann vägen och morsan sin maga. Så viktar vi oss, jag kan livet förstå. Hur trevlig det avkom, det går jag att få. Det tycker vi nog rätt, förtjänar ett skål. Jag är lovande över ett fastande. Väldigt bra motivering. Ja, jo, vi tycker så här då, att de här gubbarna har ju jobbat ihop i många år. De har hållit tillsammans, de har jobbat som en grupp i många år. Har väldigt kul när de jobbar tillsammans på scenen. Och det märks, de har en otrolig timing mellan varann. Inte ni alltså, utan de där bakom. Ja, det är så tycker vi. En fantastiskt härlig grupp som bara sprutar glädje, spelglädje ut över rampen. Det är de grabbarna. Grattis! Ja. Vi fortsätter på kategori sång och första pris, första priset. Första pris i denna revys bästa sång går till My Way med Gaptia. Kära fru, fanns ingen tid att förspilla. Så hon körde bil och jag mådde illa. Vi kom till Föllinge och svängde höger mot Skärvången. Och jag blev åksjuk och spydde upp köttsoppsbuljongen. Jag böjde mig ner och såg att i buljong det simma stekt sig. När jag såg upp stod där en älg och jag skrek maj i väg. Men inte fan
med precision rätt in i bak, ändan på ton. Först kom filén, sen ett par ben och sen ambulansen. Det råder alltså ingen tvekan om att numret har gått hem. Men juryn har också kommit på en väldigt bra motivering. Nej, jag har bara den kommentaren att det var ett jävla bra nummer. Och en publikfavorit tror jag faktiskt också. Kan vi se? Ja, grattis! Då går vi till monologbiten. Så har också funnits gott om ni som har följt revyriksdagen, eller revy, den nordiska revyfestivalen här under fredagen. Och tredje pristagaren i bästa monolog har vi valt, där har vi valt, en riktig hårdang, Östersunds revyn! Var orden till exempel, det var ju till Australien på den olympiaden här. Ja, klubben hänger bakvatten som bygger världen. Men när det var åtminstone vingar här i uttagen så fick aldrig ställa upp någon enda grej. Fick aldrig vara med någon enda grej. Jag tycker att svenskarna skickar de mest bakturisterna till den här olympiaden. Ja. De skickar nästan bakturisterna till Sverige. Ja. Kom du ihåg den där Bodén, spjutkastarna? Fy fan. Nu åkte jag halvplanet till alla andra, man. Du förstår om jag har fått kastet i dansk bjud i stället för han? Du förstår om jag har fått kastet i dansk bjud i stället för han? Han skulle aldrig heta gärna. Men det är någonting som vi kan så heter kast. Du ska vara så här. Att när pappa och jag var småpöjke. Då skulle man stänga hagen här, då stänga hagen var stora de här som du stängde sin. Och då testade på den arbeten pappa och jag vet inte, så ge väske hagen stora. Och så kastade de med tvåan. Men fan, man stängde 7-8 kilometer om dagen. Men... Jag har kommit på en väldigt bra motivering. En kul monolog som är berättande och som bygger upp en karaktär väldigt kort och snabbt. Och man är intresserad och följer med och sådär. Jag tycker det är jättekul. En intressant figur. Kul hår. Andra bästa monolog ut i denna revy. Där sätter vi gamle karln från Långkrevyn. Jag är ingen bilkörare längre. Nej. Jag tycker inte jag vill ha något mer med den där bilen att göra. Nej. Jem. Det ser inte ut som den där vägen upp med mig vill ha något mer med den där bilen att göra heller inte. Syns inte. Speciellt inte under tälalösningar. Som... tälalösningar. Tälehyvet. Tälehyvet. Så är det bilen. Hela huvudet. Ni fattar nog ingenting heller. Hela huvudet som är från november till maj. Det var under en permission ifrån gamlegammet här i vinter. Jag tänkte jag skulle ta mig en tur åt den där kameraten min som bor ute i Gränga. Gränden. Gränbygden. Ja då. Ja.
tenkt jeg skulle ta meg en tur opp den der kameraten min som bor øst i Grenja. I vintergren. Fortalte dere det, kanskje? Jo, sa jeg det. Jo, jeg tenkte jeg skulle ta meg en tur sånn bort i kveldinga. Så jeg har noe på meg tøfflene. Jo, og gikk ned i tøfflene. Sånn. Og gikk ned i vognbua, der bilen bruker å stå. Men der var det da så fordervelig mørkt. Forstår du? Mørkt. Sånn. Mørkt. Der også. Også noen av en publikfavorit har vi merkt. Ja, det var vel, der kniva vi veldig på første og andre plass, det skal vi si. Det var fantastisk plastikk, det så ut som det var et annet menneske fra en annen. Det var liksom, det var plastikk, og spesielt venstre hånd, sånn litt sånn stroke. Ja, det var jævla sans for, altså. Og den forstod du det? Hva? Du forstod det? Ja, jeg forstod det, vet du. Det gikk så bra, så. Ja. Og jeg spesielt må vi vel tillegge de improvisere vi er sånn både i går og i dag. Og at du da med den strenge teksten også hadde tid til å improvisere og finne på små hint til publikum og sånn. Det kan bli ofte ganske plagsomt, men denne gangen var det helt perfekt. Takk! Ja, første pristageren. Den er revyens beste monolog. Monologen heter... Kåre Peder Oppdagene! Høy, bra! Ja, Kåre Peder står det i programmet. Han heit Kåre Peder, men vet dere hva vi bruker å kalle han? Vi kaller han bare Kåre. Nei, at det var, når jeg begynte på som sånn humorvikar, og plutselig må komme i en sånn, det har gått veldig mye opp, og det har gått nesten ned. Jeg kan nesten dele opp mine opptredene i to. 50% av de showene jeg har hatt har gått dårlig, og 50% har gått dårlig også. Ja. Ja, men vanligvis, når jeg har en veldig fin publikum som forstår, som er intelligent og forstår god humor, da bruker jeg å lese et dikt. Så det skal jeg finne på i kveld, det vet jeg faen, altså, men... Nei, det var... Det var synd ikke han kom med Kåre Peder og damene, for han bruker å synge på engelsk. Og så bruker damene komme bakom og så danse. Det er kolossalt bra det. Han synger om at det snø, eller it snow heter på engelsk da. Og så kommer jeg skal vise deg litt, jeg skal få se. Sånn bruker, det bruker å være sånn, showet. Hey, it's snow, this is the show, show in the snow, snow in the show. Og da, ja, det synger, da synger det først også. Og så da, etterpå, kommer damerne med kjol. Og dans. Og så en gang til, ut. Og da
da ble jeg kaffe etterpå. Vi tyckte förstås att det var synd att inte Kåre, Peter och damerna dök upp för visst. För jag hade gärna velat sett hur showen egentligen skulle ha varit. Men vi tyckte det var hyfsat ändå. Jörgen har också kommit på väldigt bra motivering. Ja, det är fantastiskt med en sån loser-type. Det är ju aldrig fel, alltså. Sättet du gjorde det på var helt unikt. Det var liksom som man trodde på att... Man ofte syns synd på sånne folk som ikke har noe på scenen å gjøre. Ja, omtrent som... Det er vel noen nordmenn i salen, omtrent som norsk vederleksmenn. Det er et evig problem. De kommer og spør... Det kommer vær, sol og regn og sånt. Ja. Så vi syns for synd på det. Det var perfekt. Og vi kjente oss igjen, vi som noen ganger ikke liker å være i rampelyset. Takk! Gratulerer! Ja, och alla revynummer, oavsett om det är sketch eller monolog eller sång eller vad det nu är, så finns det text. Så därför så tävlar, kan man säga, alla nummer i just bästa text. Även där har vi tre pristagare. Och vi tar tredje pristagaren först här också då, så blir det, behåller vi spänningen. Ja. Tredje pristagaren i denna revys bästa textnummer, där sätter vi Män i kjolar! Å, for de en korgutt er min venn. Se min kjole, den er hvit som pulver. Pasienten min er hvit som den. Du er fordi han har så tynne nerver, og fordi en lege er hans venn. Se min kjole, den er glatt som silke. Rettferdigheten er kald og glatt som den. Det er fordi jeg leser paragrafer, slik som fanden leser Bibelen. Har lange splitter, demokratiet er splittet sånn som den. Det er fordi de gutta står i losjen. Samfunnstoppen er hverandres fred. Gjør du noe med på en veldig bra motivering? Ja, det her nummeret tycker vi var en sån här härligt revynummer, mitt i revynummer, som har klart satiriska inslag som tycker flyter på väldigt bra. Man lyssnar på texten och så berättande och bra. Mycket bra, helt enkelt så, tycker jag. Ja, men det var så jag tycker. Ni tycker så, Jan och Jon. Men du tycker ingenting. Nej. Bra nummer. Ja, vi kör vidare. Vi har en andra pristagare här också. Och där finner vi numret Så gick det egentligen till från Motala revy. Ja! Nu ska jag berätta hur kanalen kom till. Det var efter en fest på Premien och sin. Vi hade varit i Norge, det var ganska tråkigt. Ni vet, normen och drann, då blev det bråkigt. Vi tog en hästkull till Husby Fjörd, och där var det gott om brudar och öl. Festen artade sig ganska bra. Den lögnade gänget plötsligt så.
Vi tar och gräver ett långt jäkla dike och delar på mitten Svea rike. Hoppsa ja, vi börjar vid Ljung. Ja, han tryckte vi sen och han var vinsen kung. Då sa en kapten och som var väldigt bra. Vi lägger kontoret i Motala. Vi åker över bordet, vi tar Kungsverken. Vi kämpat hela då och däcket var fullt. När vi vinglade över till Borensund. Sen gick vi en sväng för mot alla strö. Så sa vi bygger en till, vilken jäkla dröm. En vinge från Boren ville någon slagga. Passa bra sa jag, hittade vi verkstadsvaggan. Sen tog vi en ekarod ut i Mörkvika. Då började Balsar muttra och kika. Han kollade lite norrut och fick en idé. Och så, här kan vi lägga Levi Allé. Om vi bygger gator som ligger på rad, så har vi skapat en solfjäderstan. Alla jublar med Balsar tog det lugnt och satte passan i platens punkt. Balsar på platen. Da får jeg først kommentere som nordmann og si at da måtte jeg ha støtte i jurykomiteen, for det nummeret forstod jeg ikke dugga. For ja, vi nordmenn har, vi vet ikke hva som skjedde med byggingen av Göta kanal, vi vet at den finnes og sånn, så da måtte jeg ha forklaring på hva det var. Og dette skal da herr Larsson, Ulf Larsson, få kommentere. De forstår fortfarlig ikke hva som hendte i Göta kanal. Bra film var det, ja. Var du med den? Nei. Men alle tror jeg blir blandet med den filmen til Åberg, men det skal vi snakke om en annen gang. Ja. Ok, nå börjar jeg her. Grabbar, det her numret tycker vi i åren då var et herligt revynummer på grund av, eller tack vare, eller på grund av at det blandades nytt og gammalt på et kul sätt. Historik og nytt, og en ny form med lite rap og så. Mycket bra, väldigt kul, originellt. Ja. Jag har också en första pristagare i denna revys bästa textnummer. Bästa textnummer är, enligt juryns absoluta mening, Betalningshospitalet. Får en check på då alltså 5000 kronor. Ja. 8000, där ska dagen. Det är inte lige sagen. Men vad gör man inte med ett dåligt knä? Jag blev hurtigt opererad och så blev jag expederad upp på stue 7. Men var jag var ett sä. Bad om sådan en lille pille, som man bruger til at stille smerter med. Så blev der givet et signal. Stue 7, herr Hansen tyller piller ned, så derfor skylder han os 160,5. Det er betalingshospital. Så jeg vil ikke ønske for nogen, at I bliver indlagt på den slags hospitaler, hvor penge i den grad er i højsæde. Tænk en gang overlægen sagde til gamle Hansen, der lå i sengen der ved siden af mig. Hvis man ikke har penge i pungen, kan man ikke blive opereret for brok. Massen ved min anden side fik ved stuegang af hvide lattergas, kafos med ginger og cognac smag. Kniver det med mønt i kassen, ved de hvad de kan, herr Madsen? Få et billigt grin, det er en hjertesag. Madsen sagde, I du milde, lad dig endelig være gilde. Tag den dyre, den beslutning var fatal. Han kom op og var bedrøvet, han var ikke blevet bedøvet. Ingen penge, den er gal. Det er jo ikke en afbetalingshus. Ja, gør det når den her. Det var en sang i beste danske revytradisjon, og med en fantastisk tekst med noen rimord og eleganteri i teksten som
ja, kanskje vi har glemt bort litt i norsk revy, men jeg var dypt imponert. Gratulerer. Ja, vi gratulerer. Vi vet det. My, my, my. Sen har vi då sett oss nödgade att knåpa till en sorts ytterligare kategori. Och det har vi gjort därför att vi har sett oss nödgade till att göra det. Och det kan vi kalla bästa... Först, vi har glömt en pris. Nej. Som jag tänkte, det var att bästa norske jurymedlem. Det kan man väl ordna. Ja. Vi har valt att kalla detta för bästa revynummer alla kategorier. Bästa revynummer alltså. Det vi bär med oss kanske allra mest på något sätt härifrån. Finns det vi tre? Detta bästa revynummer ut i denna nordiska revyfestival år 2002 är Afrikadamen! Samtidigt är ofta så att man har en uppläggare och en som smashar in poängerna. Här var det två stycken som jobbade tillsammans, ingen stal fokus från den andra. Och numret var perfekt upplagt som en trestegsraket. Den innehöll precis allting faktiskt, skulle jag säga. Mm. Jag var speciellt förtjust i, också i att nämna, alltså klänningen här. Och den typen kvinnor som man känner i en hvert fall i Norge, men også i Sverige, det er en veldig forståelsesfull uhjelp. Ikke noe feil det, men det er veldig, veldig som syns, og det var så perfekt. Takk. Jævlig bra nummer! Veldig, veldig, veldig bra! Underholdning på høyt
Vi är inte riktigt färdiga än, eftersom vi har blivit ovänner och osams vi tre här nu under de här dagarna som har varit. Så har vi måste knoppa hit ytterligare en kategori som vi tycker saknas. Och det har vi valt att kalla för... Bästa svenska jurymedlem. Ja. Och då är frågan... Två veckor i Holmenkollen. På gräs. Ja. Här har vi valt att kalla detta för bästa originalitet. Säger ni så på norska också? Ja, inte heller det bästa originalitet. Det är rätt. Ja. Det mest originala nummer. Just det. Ja. Det mest originala. Och det är ett specialpris. Ett hedersomnämnande. Till en mycket skicklig aktör. Estradör. Sång och dansman. Det ger det till Patrik Zachrisson, gatupoeten. Det blir det när man blivit van att allting ska rimma på on. Nej, glädjen den blir inte alls likadan om man plötsligt rimmar på något annat. Det var jag, Dan, och Gunde Svan, och Sherry Kahn, och mammas barn, Bengt-Erik Gran, och det var Sean, av Iran. En babian, en grobian, en pelikan och en varan som sjöng en enkel tulipan. En brasilian käkade en alban på annan dag, för det var han van, trots att han var vegetarian. En human huligan satte dit en pyroman vars kumpan var mohikan indian. En republikan som var stor nymfoman for till stan för att spontan byta organ. En bolivian på ett par elan käkade marsipan med Jan Öyvinds van hos en shaman som var marsan, kleptoman. Nu kom... Höjning. Nu kom jag att tänka på just häromdagen när jag stod och rimmade på stan. Jag stod mitt på torget precis hela dagen och bara rimma på an. Då hände något kul, ja, jag skrattade som fan. Som fan. Jag kände som slenderian att stå där och bara rimma på an. Så på kardan rimma jag Bengt. Nyskapande. Fantastisk text och framförallt fantastisk akkompanjemang på ett fantastisk instrument. Du har varit med för nya skandinaviska revyer med det numret. Tack. Tackar än en gång för tre fantastiskt underbara kvällar fyllda med sång, musik och massor av skratt. Thank you.
Låt oss då börja med bästa sketch. Bästa sketch, tredjepristagarna går till Nattvandringen och Big Revin. Ute? Ute? Man kan väl inte ha varit ute i 10 timmar här? Nu får du ta och förklara vart ska vi för någonstans. Ja, var har du varit någonstans? Jag gick ut och ta Ingegärd. Där tog man öl. Och sen så var det iväg till att ta Iris. Och så var det en drink där. Men sen får man på PRO till poker. Slutet klockan 11, ja. Som slutet klockan 11. Har du den ringaste aning om vad klockan är nu då, va? Nej. Har du den ringaste aning? Nej. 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 Hon är 3:30. Och hoppsan var ora går. Nej. Nej, nu går man lägga oss. Ja, nu går man lägga oss. Och tror du det ska gå då? Vad ska du då? Jag ger till vink i vägen Berger. För det är egentligen ingen mening för att ta in han ikväll heller. Och jag är så in i Norden förgrymmad till det här när jag inte får göra något som jag vill. Inte får jag ränna som jag vill. Och inte får jag dräcka som jag vill. Och inte får ju ligga med åken ju vill. Jag tycker när man har nått den här åldern att man har nått präge uppsättningen tänder. Då bör man få göra som man vill. Har ni hittat på en bra motivering? Ja, vi tyckte det så vigge i vigge. Nej då, utan... Men här var Jon och jag snackade om att vi tyckte att man såg lokaler när det var lekfullt, kul och kort och koncist och sådär. Det tyckte vi, lekfullt och kul och kort och koncist. Och det var sött! Det var jävligt sött! Tack! Ja, vilket du! I kategorin bästa sketch. Och som andra pristagare i bästa sketch har vi valt en dålig sketch med Lonke Rehn. Ja! Den här sketchen var väldigt Monty Pythonskt i nytappning faktiskt. Nytänkande, ny rolig, nya vändningar och så jättekul tänkande. Lite Monty Pythonskt, eller hur? Ja, ja, ja. Trendersk Monty Python. Monty Python. Så tycker vi. Och ett väldigt flott agerande tycker jag. Ja, mycket bra agerande. Bra timing. Ja. Mm. Tack så. Alltså, bästa sketch. Där har vi fastnat för... Snicker, snicker! Från Bengt Kjær!
Glede. Hverdags, det er en sketsj vi tror på. Det er som vi alle har mer eller mindre vært hobbysnekker og hatt spik i munnen og vært redd for å svelge dem. Altså, jeg synes det var så genialt og sånn kort og fin og ja! Kommentarer videre? Nei, men vi for oss som gillar det nubbe. Eller spik i foten. Vi hoppar över på det som kallas för sång, eller kuplett som man gärna säger i revysammanhang. Mycket, mycket svårt. Mycket svårt, mycket bra sång har vi sett under dessa tre dagar. Men på tredje plats som bästa sångnummer ut i denna tävling har vi satt Jungfru Maria Topravica. Jeg ser at du har lyst, men jeg kan ikke gjøre noe med det. Du må gjøre det selv, men jeg kan være til stede. Jeg kan være til stede. Jeg ser at jeg har lyst, og jeg kan faktisk ikke leve uten. Vi må gjøre det selv, om vi har fått den guden. Om vi har fått den guden. Jörgen har hittat på väldigt bra modeller. Ja, det här var ju både då, alltså, vi tyckte att det var rolig berättande och den hade roliga vändningar i sig. Kul vändning där på slutet, så tyckte vi det. Mm? Ja, kristen vändning. Katolsk. Överlägen en protestant. Vi fortsätter på bästa sång. Andra pristagarna ut i detta ämne blir ett passande hål med jubelsangen Knabben. Väldigt bra motivering.
Ja, jo, vi tycker så här då, att de här gubbarna har ju jobbat ihop i många år. De har hållit tillsammans, de har jobbat som en grupp i många år, har väldigt kul när de jobbar tillsammans på scenen. Och det märks, de har en otrolig timing mellan varann. Inte ni alltså, utan de där bakom. Ja, det är så tycker vi. En fantastiskt härlig grupp som bara sprutar glädje, spelglädje ut över rampen. Det är de grabbarna. Grattis! Ja! Vi fortsätter på kategori sång och första pris. Första priset. Första pris i denna revys bästa sång går till My Way med Gapsyra. Kära fru, fanns ingen tid att förspilla. Så hon körde bil och jag mådde illa. Vi kom till Föllinge och svängde höger mot Skärvång. Och jag blev åksjuk och spydde upp köttsoppsbuljongen. Jag böjde mig ner och såg att i buljong det simma steg sig. När jag såg upp stod där en älg och jag skrek My Way. Men inte fan, inte väjde mig. Hon skrek, hon käft, och jag skrek goodbye. Sen donade hon med precision rätt in i bak, ändan på kon. Först kom filén, sen ett par ben och sen ambulansen. Det råder alltså ingen tvekan om att numret har gått hem. Men juryn har också kommit på en väldigt bra motivering. Nej, jag har bara det kommentaren att det var ett jävla bra nummer. Och en publikfavorit tror jag faktiskt också. Kan vi säga. Ja. Grattis till monologbiten. Så har också funnits gott om ni som har följt revyriksdagen eller revy, den nordiska revyfestivalen här under fredagen. Och tredje pristagaren i bästa monolog har vi valt. Där har vi valt en riktig hårdung, Östersunds revy. Par år sedan till exempel, jag var till Australien på den olympiaden här. Och klubben hemma bak vatten som brukar vägen. Man är bort med vingen här i uttalen så fick aldrig ställa upp någon enda grej. Fick aldrig vara med någon enda grej. Jag tycker svenskan skickade mest bartoristan till den olympiaden. Ja. De skickade nästan bartoristan till 20. Ja. Kom du ihåg den där Bodén, spjutkastaren där? Fy fan. Nå till Hördeplanet och alla andra, man. Du förstår om jag har fått kastet i dansk bjudet eller vad? Förstår om jag har fått kastet i dansk bjudet eller vad? Fan skulle aldrig heta gärna. Men är det någonting som du kan så är det kast. Du ska vata nu. Att den pappa och jag var småpöjke. Då skulle man stänga hagen hem, då skulle man stänga hagen stora de här som skulle stänga sin. Och då testade både han arbetade pappa och jag vet inte, så ge väst vid hagen stora. Och så kastade de med tvåan. Men fan, man stängde 7-8 kilometer om dagen. Det
har kommit på en väldigt bra motivering. En kul monolog som är berättande och som bygger upp en karaktär väldigt kort och snabbt. Och man är intresserad och följer med och sådär. Jag tycker det är jättekul. En intressant figur. Kul hår. Andra bästa monolog ut i denna revy. Där sätter vi Gamle Karl från Långrevyn. Jag är ingen bilkörare längre. Nej. Jag tycker inte jag vill ha något mer med den där bilen att göra. Nej. Det ser inte ut som den där vägen upp med mig vill ha något mer med den där bilen att göra heller inte. Syns inte jag. Speciellt inte under tälalösningar som... Tälalösningar. Tälehyvet. Tälehyvet. Före bilen. Telehyve. Ni fattar nog ingenting heller. Telehyvet som är från november till maj. Det var under en permission ifrån gamlehemmet här i vinter. Jag tänkte jag skulle ta mig en tur åt den där kameraten min som bor ute i Gränna. Gränden. Gränbygden. Ja då. Jag tänkte jag skulle ta mig en tur åt den där kameraten min som bor älst i Gränna. I vintergränna. Så tarta dock det kanske. Jo, sa jag det. Jo, jag tänkte jag skulle ta mig en tur sån bort i kvällinga. Så jag har nog på mig töfflan. Jo, och gick ner i töfflan. Sån. Och gick ner i vognbua där bilen brukar och står. Men där var det då så fördärvlig mörkt. Förstår du? Mörk. Sån. Mörk. Dero. Också något av en publikfavorit har vi märkt. Ja, det var vel, der kniva vi veldig på første og andre plass, det skal vi si. Det var fantastisk plastikk, det så ut som det var et annet menneske fra en annen. Det var liksom, det var plastikk, og spesielt venstre hånd, sånn litt sånn stroke, ja, det var jævla sans for oss. Og den forstod du det? Hva? Du forstod det? Ja, jeg forstod det, vet du. Det gikk så bra, så. Ja. Og jeg spesielt må vi vel tillegge de improvisere jeg så både i går og i dag. Og at du da med den strenge teksten også hadde tid til å improvisere og finne på små hint til publikum og sånn. Det kan bli ofte ganske plagsomt, men denne gangen var det helt perfekt. Takk! Ja, første pristageren. Den er revyens beste monolog. Monologen heter... Kåre Peder Oddsdamme! Ja, vi
ja, Kåre Peder står det i programmet. Han heter Kåre Peder, men vet dere hva vi bruker å kalle han? Vi kaller han bare Kåre. Nei, det at det var, når jeg begynte på som sånn humorvikar, og plutselig må komme i en sånn, det har gått veldig mye opp, og nei, det har gått nesten ned. Jeg kan nesten dele opp mine opptredene i to. 50% av de showene jeg har haft dem har gått dårlig, og 50% har gått dårlig også. Ja. Ja, men vanligvis når jeg har en veldig fin publikum som forstår, som er intelligent og forstår god humor, da bruker jeg å lese et dikt. Så det skal jeg finne på i kveld, det vet jeg faen altså, men... Nei, det var synd ikke han kom med Kåre Peder og damene, for han bruker å synge på engelsk. Og så bruker damene komme bakom og så danse. Ja, det er kolossalt bra det. Han synger om at det snø, eller it snow heter på engelsk da. Og så vi skal vi vise deg litt, da skal vi få se. Det bruker å være sånn, showet. Hey, it's snow, this is the show, show in the snow, snow in the show. Og da, ja, det synger han, da synger han det først også. Og så etterpå kommer damene med kjol. Og dans. Og så en gang til, rundt. Og da ble jeg kaffe etterpå. Vi tykte forstått at det var synd at ikke Kåre, Peder og damerna dök upp för Viskop. För jag vill gärna vilja sett hur showen egentligen skulle ha varit. Men vi tyckte det var utsatt ändå. Jörgen har också kommit på väldigt bra motivering. Ja, det er fantastisk med en sånn loser-type, det er jo aldri feil, altså. Det var det settet du gjorde det på, det var helt unikt. Det var liksom som man trodde på at man ofte synes synd på sånne folk som ikke har noe på scenen å gjøre. Ja, omtrent som, du er vel noen nordmenn i salen, omtrent som norsk vederleksmenn. Det er et evig problem, de kommer og spør, det kommer vær, sol og regn og sånn. Ja. Så vi synes for synd på det, det var perfekt. Og vi kjente oss igjen, vi som noen ganger ikke liker å være i rampelyset. Takk! Og gratulerer! Ja, og alle revynummer, oavsett om det er sketsj eller monolog eller sång eller vad det är, så finns det text. Så därför så tävlar kan man säga alla nummer i just bästa text. Även där har vi tre pristagare. Och... vi tar tredje pristagaren först här också då, så blir det, vad håller vi i spänningen? Ja. Tredje pristagaren i den här revyns bästa textnummer, där sätter vi Män i kjolar! Svartvit teaterlag! Gratulerar! Tack då! Og fordi en korgutt er min venn. Se min kjole, den er hvit som pulver. Pasienten min er hvit som den. Det er fordi han har så tynne nerver, og fordi en lege er hans venn.
se min kjole, den er glatt som silke. Rettferdigheten er kald og glatt som den. Det er fordi jeg leser paragrafer slik som fanden leser Bibelen. Se min kjole, den har lange splitter. Demokratiet er splittet sånn som den. Det er fordi vi gutta står i losjen. Samfunnstoppen er hverandres fred. Gjør du noe om du får veldig bra motivering? Ja, det her numret tycker vi var ett sådant härligt revynummer. Mitt i revynummer som har klart satiriska inslag som tycker flyter på väldigt bra. Man lyssnar på texten och så. Berättande och bra. Mycket bra helt enkelt så. Tycker jag. Ja, men det var så jag tycker. Ni tycker så, Jan Jon. Men du tycker ingenting. Nej. Bra numret. Ja, vi kör vidare. Vi har en andra pristagare här också. Och där finner vi numret Så gick det egentligen till från Motala revyn. Ja! Nu ska jag berätta hur kanalen kom till. Det var efter en fest på Premien och Sin. Vi hade varit i Norge, det var ganska tråkigt. Ni vet, normen och dram, då blir det bråkigt. Vi tog en hästkurs till Husby Fjörd, och det var inte gott om brudar och öl. Festen artas ganska bra. Men lönnat i gänget plötsligt så. Vi tar och gräver ett långt jäkla dike, och det där på mitten, Svea rike. Hoppsa ja, vi börjar bli ljung. Ja, han fick bestämma, han var vinsekrung. Då sa en kapten, någon som var väldigt bra. Vi lägger kontoret i Motala. Vi åker över bordet, vi tar Kungsverken. Ja, vi lämpat hela då, och däcket var fullt. När vi vinglade över till Borensund. Sen gick vi en sväng för mot alla strött. Så sa vi, bygger en till, vilken jäkla dröm. En vinkel från Boren ville någon slagga. Passa bra, sa jag, hittade vi verkstadsvaggan. Sen tog vi en ekaron ut i Mörkvika. Då började valsar, muttra och kika. Han kollade lite norrut och fick en idé. Och så, här kan vi lägga Levia. Om vi bygger gator som ligger på rak, så har vi skapat en solfjäderstan. Alla jublar med valsar tog det lugnt, och sanden passar på platens punkt. Valsar på platen. Da får jag först kommentera som norrman och säga att da måtte jag ha støtte i jurykomiteen, för det numret förstod jag inte dugga. For vi nordmenn har, vi vet ikke hva som skjedde med byggingen av Göta kanal, vi vet at den finnes og sånn, så da måtte jeg ha en forklaring på hva det var. Og dette skal da herr Larsson, Ulf Larsson, få kommentere. Ni forstår fortfarlig ikke hva som hendte Göta kanal. En bra film! Bra film var det, ja. Var det med den? Nei. Men alle tror jeg blir blanderen med den filmen til Åberg, men det skal vi snakke om en annen gang. Okej, okay, nu börjar jag här. Grabbar, det här numret tycker vi i juryn då var ett härligt revynummer på grund av, eller tack vare, eller på grund av att det blandades nytt och gammalt på ett kul sätt. Historik och nytt och en ny form med lite rap och så. Mycket bra, väldigt kul, originellt. Ja, vi har också en första pristagare i denna revys bästa textnummer. Bästa textnummer är, enligt juryns absoluta mening, Betalningshospitalet.
får en check på då alltså 5000 kronor. Åttetusen, der skal der en. Det ikke lige sagen, men hvad gør man ikke med et dårligt knæ? Jeg blev hurtigt opereret, og så blev jeg ekspederet op på stue 7, men hvor jeg var et skæ. Bad om sådan en lille pille, som man bruger til at stille smerter med, så blev der givet et signal. Stue 7, herr Hansen. Piller ned, så derfor skylder han os 160,5. Det betalings hospital. Så jeg vil ikke ønske for nogen, at de bliver indlagt på den slags hospitaler, hvor penge i den grad er i højsæde. Tænk en gang overlægen sagde til gamle Hansen, der lå i sengen der ved siden af mig. Hvis man ikke har penge i pungen, kan man ikke blive opereret for brok. Massen ved min anden side fik ved stue gang af hvide lattergas, kafos med gin og konjak smag. Kniver de med mynd i kassen, ved de hvad de kan, herr Massen? Få et billigt grin, det er en hjertesag. Massen sagde, i du milde, lad der endelig være gilde. Tag den dyre, den beslutning var fatal. Han kom op og var bedrøvet, han var ikke blevet bedøvet. Ingen penge, den er gal. Det er jo ikke en afbetalingshus. Ja, gør det når den her. Det var en sang i beste danske revytradisjon, og med en fantastisk tekst med noe rimord og eleganteri i teksten som kanskje vi har glemt bort litt i norsk revy, men jeg var dypt imponert. Gratulerer. Ja, vi gratulerer. Det er veldig. Mai, mai, mai. Sen har vi då sett oss nödgade att knåpa till en sorts ytterligare kategori. Och det har vi gjort därför att vi har sett oss nödgade till att göra det. Och det kan vi kalla bästa... Först, vi har glömt en pris. Nej. Jo, som jag tänkte, det var bästa norske jurymedlem. Det kan man väl ordna. Ja. Vi har valt att kalla detta för bästa revynummer alla kategorier. Bästa revynummer alltså. Det vi bär med oss kanske allra mest på något sätt härifrån. Finns det vi tre? Detta bästa revynummer ut i denna nordiska revyfestival år 2002 är Afrikadamen! Sender den til Afrika.
Samtidigt är ofta så att man har en uppläggare och en som smashar in poängerna. Här var det två stycken som jobbade tillsammans, ingen stal fokus från den andra. Och numret var perfekt upplagt som en trestegsraket. Den innehöll precis allting faktiskt, skulle jag säga. Jag var speciellt förtjust i, också i man nämnde, alltså klänningen här och den typen kvinnor som man känner i hvert fall i Norge, men også i Sverige, den veldig forståelsesfull uhjelp. Ikke noe feil det, men det er veldig, veldig som syns, og det var så perfekt. Takk. Eftersom vi har blivit ovänner och osams i tre här nu under de här dagarna som har varit, så har vi måste knoppat hit ytterligare en kategori som vi tycker saknas. Och det har vi valt att kalla för... Bästa svenska julmedel. Ja. Och då är frågan. Två veckor i Holmenkollen. På gräs. Ja. Här har vi valt att kalla detta för bästa originalitet. Säger ni så på norska också? Ja, inte heller det bästa originalitet. Det är det. Ja. Det mest originala nummer. Just det. Ja. Det mest originala. Och det är ett specialpris. Ett hedersomnämnande. Till en mycket skicklig aktör. Estradör. Sång och dansman. Det ger det till Patrik Zachrisson och gatupoeten. Och roligare blir det när man blivit van att allting ska rimma på on. Nej, glädjen den blir inte alls likadan om man plötsligt rimmar på något annat. Det var jag, Dan, och Gunde Svan, och Sherry Kahn, och mammas barn, Bengt-Erik Gran, och det var Sha, en aviran. En babian, en grobian, en pelikan och en varan som sjöng en enkel tulipan. En brasilian käka en alban på annan dag, för det var han van, trots att han var vegetarian. En human huligan satte dit en pyroman, vars kumpan var mojkan, indian. En republikan som var stor nymfoman, for till stan för att spontan byta organ. En bolivian på ett par elan käkar marsipan med en öjvinsvan hos en shaman som var marsan, preptoman. Nu kom... Höjning. Nu kom jag att tänka på just häromdagen när jag stod och rimmade på stan. Jag stod mitt på torget precis hela dagen och bara rimma på an. Då hände något kul, ja, jag skrattade som fan.
Jag skrattar som fan. Jag kände som slenterian att stå där och bara rimma på an. Så på kardan rimmar jag Bengt. Nyskapande. Fantastisk tekst. Och framförallt fantastisk akkompanjemang på ett fantastisk instrument. Du har varit med för nya skandinaviska revyer med det numret. Tack. Tackar än en gång för tre fantastiskt underbara kvällar fyllda med sång, musik och massor av skratt. Med bästa sketch. Bästa sketch, tredje pristagarna går till Nattvandringen och Viggo Revin. Bara ute i 10 timmar här. Nu får du ta och förklara vart ska vi för någonstans. Ja, var har du varit någonstans? Vi gick ut och ta Ingegärd. Där tog man öl. Och sen så var det iväg till Iris. Och så var det en drink där. Men sen får man på PRO till poker. Som slutet klockan 11, ja. Har du den ringaste aning om vad klockan är nu då, va? Nej. Har du den ringaste aning? Nej. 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 Hon är 3:30. Och hoppsan vad ora går. Nej. Nej, nu. Nu går man och lägger oss. Ja, nu går man och lägger oss. Och tror du det ska gå då? Var ska du då? Det ger till Vinkevägen Berger. För det är egentligen ingen mening för att ta in han ikväll heller. Och ge så in i Norden förgrymmad till det här när inte får göra något som ge vill. Inte får ge renne som ge vill. Och inte får ge dräcke som ge vill. Och inte får ge ligga med åken ge vill.
Det är tyske när man har nått den här åldern att man har nått tre i uppsättningen tänder. Då bör man få göra som man vill. Har ni hittat på en bra placering? Ja, vi tyckte det så digge. Nej då, utan... Men här var Jon och jag snackade om att vi tyckte att man såg lokaler när det var lekfullt, kul och kort och koncist och sådär. Lite, det tyckte vi, lekfullt och kul och kort och koncist. Och det var sött! Det var jävligt sött! Tack. Ja, vilket du! Den! I kategorin bästa sketch. Och som andra pristagare i bästa sketch har vi valt en dålig sketch med Lonke Rey. Ja! Sketchen var väldigt Monty Pythonskt i nytappning faktiskt. Nytänkande, ny rolig, nya vändningar och så jättekul tänkande. Lite Monty Pythonskt, eller hur? Ja, ja, ja. Trendersk Monty Python. Monty Python. Så tycker vi. Och ett väldigt flott agerande tycker jag. Ja, mycket bra agerande. Bra timing. Mm. Tack så mycket. Alltså, bästa sketch. Där har vi fastnat för... Snicker, snicker! En sketsj vi tror på, som vi alle har mer eller mindre vært hobby-snekker og hatt spik i munnen og vært redd for å svelge dem. Altså, jeg synes det var så genialt og sånn kort og fin og ja! Kommentarer videre? Nei, men vi fra oss som gillar det nubbe. Eller spik i foten. Takk skal du ha! Vi hoppar over på det som kalles for sång. Eller kuplett, som man gärna säger i revysammanhang. Mycket, mycket svårt. Mycket svårt, mycket bra sång har vi sett under dessa tre dagar. Men på tredje plats, som bästa sångnummer ut i denna tävling, har vi satt Jungfru Maria Topravika. Jeg ser at du har lyst, men jeg kan ikke gjøre noe med det.
du må gjøre det selv. Men jeg kan være til stede. Jeg kan være til stede. Jeg ser at jeg har lyst, og jeg kan faktisk ikke leve uten. Vi må gjøre det selv, om vi har fått den guten. Om vi har fått den guten. Maria! Ja, ja. Gjør vi, Marita, på veldig bra på fler. Ja, det her var både då, alltså, vi tyckte att den var rolig berättande och den hade roliga vändningar i sig. Det var en kul vändning där på slutet, så tyckte vi det. Mm? Kristen vändning. Katolsk. Den väl in en protestant. Vi fortsätter på bästa sång. Andra pristagarna ut i detta ämne blir ett passande hål med jubelsangen Knabben. Och kärleken